Hör ni mig? Är det bra? Bara om någon kan bekräfta att ni hör mig så vi kan börja. Kan någon skriva att ni hör mig? Okej, bra. Då börjar vi igång. Tack allihopa att ni kunde komma i vår webinar. Och i dagens webinar kommer vi prata om förebyggande av sjukdom, varför blir sjuk och hur kan vi hålla vår kropp fritt från sjukdom. Så vad tycker ni? Vad hon gör i bilden? Ber hon? Mediterar hon? Hon söker fred. Detta är vad våra förfäder gjorde. De gick djupt in i sina hjärtan för att hitta deras existens. Varför är de här? Hur kan de leva ett sjukdomsfritt liv och dö friska? Och inte på grund av sjukdom. Så idag när vi tittar på den, vi vill alla ha den här frihet. Vi vill ha den här frihet från sjukdom. Men livet idag är inte så lätt. Vi kämpar för överlevnad, att leva ett hälsosamt liv. Idag, det är ett stort problem. Du vet idag alla läkemedel, sjukhus, kliniker handlar om att hitta botemedel. Men den hemlighet som våra förfäder gav oss är mycket mer fantastisk. Vill du veta hemligheten att leva ett hälsosamt liv? Så vad tycker ni, vad är det här för något? Du kan se under ett mikroskop eller från en satellit. Detta är ett flodsystem. Du vet att jorden är en levande enhet. Jorden lever, den andas, det finns livet i det. Och vi är som är livet i det. Vi är cellerna av jorden. Och dessa är jordens artärer. Och om vi kommer lite närmare, det här är en vacker sjö. Men frågan är, vad ser ni under vattenflodet? Om vi går lite mer närmare, och om vi går lite mer djupt i den, vi ser fiskarna. Fiskarna trivs om flöden är frisk, eller hur? Eller inte. Så fiskens liv är beroende av den miljö som den utsätts för. Jag pratar om mycket små saker som du behöver märka. Våra förfäder gick djupt in i naturen eftersom de visste att naturen var mycket mer intelligent än människor. Eftersom naturen fungerar väldigt mycket systematiskt och mirakulöst. Och om du tittar på bilden vill jag att du ska relatera till en teori att stora universum fungerar på en system och vi människor har samma system inom oss. Men vad händer nu med floder? Det blir förorenande, livet i floderna blir förstört och nu är det samma sak med livsformen också. Om du förstår detta, det enda sättet att förhindra detta är inte bara att ta hand om fiskarna. Vi måste ta hand om förorening. Vi måste hitta en väg att stoppa det. Så om floderna fortsätter att bli förorenande kommer livet med floden att bli förstört. Och detta kommer i sin tur att påverka hela ekosystemet. Det där jorden blodar i floderna. Så nu tänker du att jag är här från DXN och ger presentation på naturen. Men om vi skiljer oss från naturen så är vi förmodligen inte i rätt bransch. Vi är inte i samma tankenivå. Så här kommer förhållandet med det jag pratar om. Det här är vad som händer runt om i världen, i stora industriländerna, tredje världsländerna. Och att ni vet om livet och det blir förstört under havet. Nu är den här en annan bild.
Vad tycker du det är? Detta är artärsystem, ditt eget flodsystem i din egen kropp. Detta nu på hur liknandhet är, och det är våran flodsystem. Nu vad leds i din flod? Där finns cellerna som fiskar. De simmar inuti, de reser inuti, de bor här. Deras livet är beroende av omgivning inuti. Om denna miljö förstörd, börjar dessa blodkropparna förstöras också. Så lita på mig. Idag om du behöver ta reda på vad som är fel på dig på molekylär nivå, du måste ta blodprov. Det är vad du gör rätt. Du ser vad som händer med en cell. Du kan aldrig hitta botemedel. Och sen vi måste gå tillbaka och kolla på orsaken. Men orsaken är inte i cellerna. Orsaken är i floderna. Våran hela artärsystem, hela vätskan. Och om du förstår detta, då förstår ni att det enda sättet att hålla cellerna hälsosamma är att hålla systemet helt rent. Så jag heter Ashraf Khan och jag är en nutritionist och hälsotränare. Och jag har alltid trott för att bli kopplad till din själ, ditt sinne och kroppen måste vara helt frisk. Så vad är avgiftning? Processen för att avslägsna giftiga ämnen. Det var vad en kvinna gjorde i den naturen, i den första bilden. Hon avgiftade hennes sinne. Vissa människor går till träning för att avgifta sin fysiska kropp. Så idag jag kommer dela med er varför är det viktigt att avgifta oss dagligen. Så om den här svampen, vad tycker ni? Hur länge sedan började människa konsumera den här svampen? Nästan 45 000 år tillbaka. Några gruppmålning visar människor konsumtion svamper är funktionell mat. De har mycket liknande struktur och de har en mycket specifik åtgärd. De tar dig tillbaka till era medvetenhet. De är era tillstånd att vara komplett frisk. Så medan läkeindustrin stiger upp, det är en till industri som stiger upp som kallas för nutraceutiska industri. Och om ni tittar på det, då här är DXN. Det är en nutraceutical industri. De här produkter som tar er tillbaka till era välbefinnande. Så nu kommer jag visa er några bilder och ni måste hålla med eller inte hålla med. Ser ni folk att de äter så här typ av mat? Så här typ av ohälsosam mat. Eller hur? Det är de här mat som gifter våran flod. Ser ni folk dricker ohälsosamma drinkar? Ser ni människor som är överviktiga? Ser ni folk som röker? Så allt de här är ett exempel att hur gift kommer i vår kropp och varför vi måste avgifta den dagligen. Okej? Så vet ni när två personer kommer ihop, de vill börja en familj, de vill ha en barn och vi behöver veta att dessa två personer är de viktigaste ingredienserna för utsädet de sår för nästa generation. Och barnets liv börjar i mamman. Så allting det här barnet kommer att få är vad han kommer att bli. Okej? För att vi tror på vad vi äter och om det vad vi äter är vad vi kommer att vara. Men efter när barnen är född, ni ser barn, de växer upp, men frågan är, träffar de sina milstolpar? När det gäller akademi, plugg, skolan, när det gäller deras fysiska tillväxten. Så det har blivit utmaning för barn. Till och med tonåringar har utmaning. Inte bara när det gäller fysisk skönhet eller hår, hud. De har personlighetsproblemet också. Låg självförtroende, ilska hantering. De går igenom många behandlingar och klagomål. Så det är därför alla söker ungdomstid. De söker frihet. Allihopa. För att det här vi måste gå.
Så vill du bli gammal graciös eller vill du vara sjuk i den ålder? Vill du bara, ska vi bära sjukdomsrapporter och besöka olika läkare och vara rädd av sjukdomen? Majoriteten av människor över 50 lever i rädsla. Rädsla för död, dödsfall från sjukdom. De är rädda från olika typer av sjukdom som cancer, diabetes, hjärtproblem, rädslan. Och det är rädslan som bor i dem. I den här åldern borde ni inte vara oroliga och ta utmaning med ett leende. För en man som dör med ett leende har levt sitt liv fullt. Så vi kommer gå igenom lite vad är som gör oss sjuk. Vi kommer gå igenom några bilder. Okej? Så som de här mest förorenande ämnet som gör våra flöden sura. En av dem är det här sockret. Efter varje måltid vi vill ha något sött. Det här är en missbruk. Så om du tar av det från ditt liv och du kommer att upptäcka att det inte är lätt att vara utan med. Så vi behöver det i allt från tid. Vi vaknar, tandkräm, kaffe, mat och andra saker, gluten, vita kolhydrater. Och den här vita kolhydrater skapar problem som förstoppning, surhet, genetiskt modifierat bröd. Även bakterier vill inte ha dem. Ni ser dessa livsmedelstillsatser i våran mat, eller hur? Det är det här som förorenar våran flöden, våran celler i våran kropp. Sen vi har läkemedel. Ni ser folk har medicin för allt, huvudvärk, de tar medicin. Om vi har minsta lilla ont, vi tar den här pillar. Men de växer inte på träd, eller hur? De tillverkas i fabriken på skalan så enorm att du kan aldrig bli rena med den här. Vi kan bli bara förorenad. Det blir bara mer toxin i vår kropp. Och sen vi vet att luften är förorenad också. Vi vet solstrålning påverkar huden. Sen, jätteviktigt här, människor lider nu av återkommande infektioner. Och varje gång vi har information, vet ni vad vår kropp gör? Till exempel, om du ser en brand, vad vi gör? De kommer att försöka släcka det. Kroppen gör precis motsatt. Så om du har virus eller bakterier, kroppen skapar brand för att de dödar det. Kroppen producerar sura substanser i din kropp för att ta bort infektioner. Så varje gång du har en återkommande infektion i kroppen, din kropp blir sjuk. Istället för att läka det på ett naturligt sätt, vi tar piller, vi tar medicin igen som gör vår kropp mer sjuk. Okej? Sen vi har strålningsrisk, vilket är dåligt för hälsan. Den ger hjärncancer och gör immunförsvarssystemet jättesvagt. Sen vi använder så mycket giftiga kosmetiska produkter. Och vad vi applicerar på, vad vi lägger på vår kropp, den går säkert in. Vi använder så mycket giftiga personlig hygiensprodukter också. De går in i kroppen. Vetenskapen säger att kost är den största orsaken till cancer. Men ingen talar om det och ingen vet om det. Vi spenderar mycket tid på hur man botar något men aldrig pratar om hur man förhindrar det. Så nu, om du tittar på den här, dessa toxiner som går i vår kropp kan ändra den genetiska strukturen också. Den förstör våra struktur inuti våra cellerna och det kan leda till farliga sjukdomar som cancer. Okej? Så dagligen vi får de här toxiner i vår kropp. Så därför vi behöver avgifta kroppen. Vi behöver avgifta kroppen dagligen. Så ni måste förstå att avgiftning är nyckel till vår hälsa. Och DXN har gett oss möjlighet att samla idag så vi kan prata om att leva ett sjukdomsfritt liv.
Så vi kommer gå och prata lite närmare om vad är avgiftning och varför den är viktig. Okej? Så till exempel om vi bor i ett lägenhet. Så vi behöver ett bra avloppningssystem, eller hur? Annars kan du inte leva tillsammans. På samma sätt, vår kropp är full av system. Cellen lever tillsammans och varje cell är som den här lägenheten. De får sin egen näring och de lämnar också ut avfallsprodukter. Så om toxiner inte elimineras från kroppen så har vi ett problem. Det betyder att vi ackumulerar toxin. Så om du bor i, till exempel nu den här. Vi har ett liknande system som lymfsystem som avgiftar kroppen. Okej? Så lymfsystem rengör vätskor. Den avlägsnar skräp. Men det är inte det enda system vi har. Vi har flera system och om du tittar på det, systemet betyder kanaler. Så om en kanal blockeras kommer du att få en sjukdom av den kanalen. Så idag finns det en läkare för varje system, men lita på mig, alla system är sammankopplade. Okej? Så när är det dags att avgifta? Hur vet vi att vi har gift i vår kropp? Men vår kropp är jättesmart. Vår kropp försöker prata med oss att vi har toxin, så vi måste avgifta toxiner. Okej? Så när du vet att det är dags att avgifta kroppen, om vi känner förvirrad, det betyder att kroppen har samlat mycket toxiner i kroppen. Så om vi måste avgifta. Om vi är ofta mental trötthet, onödig trötthet, så kom ihåg, om du går igenom någon av detta symptom, det betyder att något system är blockerat. Hudpigmentering, definitivt är en kanal som är blockerad. Det går inte att sova när du vill. Något är blockerat också. Om vi har dåligt sömn, det betyder att någon kanal är blockerad i vår kropp. Om du inte har bra eliminering eller tarmsmärta, det också betyder att något är blockerat. Om din kropp luktar för mycket betyder det att du måste gå igenom en tung detox, en tung avgiftning. Om du blir övervikt, lita på mig, du faktiskt blockerar större system i din kropp. Om du har kroppssmärta, trötthet i leden, inse att det är dags för detox. Okej? Så när du känner att det inte finns något som hjälper dig och du behöver se en läkare, förmodligen det är den bästa tiden att du startar din avgiftning också. Och den här bilden faktiskt summerar tiden då kroppen överbelastas med toxiner. Från fysiska problem som humorsvängningar och fysiska problem som dålig andedräkt. De är alla tecken på att du måste gå igenom detox. Detox betyder avgiftning, att vi måste avgifta kroppen. Okej? Det finns två sätt på vilka du kan avgifta din kropp. Ett är genom neutralisering och den andra är genom eliminering. Och det här är naturligt sätt. Så när jag ser neutralisering betyder det att du behöver lite alkalisk substans som kan neutralisera det. Så om du äter sur mat behöver du lite alkalisk mat som grönsaker eller spirulina för att neutralisera det. Så att det kan svettas eller passera urin. Och på andra sätt gör det genom eliminering, genom urin eller avföring. Men samtidigt, det här är jätteviktigt, att vi måste välja naturlig eller artificiell mat. För att det kommer att bestämma vart vi ska gå. För mig, jag tror att dessa är tillverkade, som är på vänstersidan. Och på högersidan är odlad. De odlas. Och jag tror att om du inser att du är en del av naturen, du är inte tillverkad. Du odlas av dina föräldrar. Så jag hoppas att du bara kan inse när du omger naturen.
Så jag tror att detta är det enda hoppet vi har. På denna plattform vi kan ge människor råd om att de kan få ett sjukdomsfritt liv. DXN har en fler naturprodukter. Jag kommer visa er några av de ingredienserna som används i DXN-produkterna. Så du förstår hur ansluten vi är med naturen. Okay? Vi har macka, vi har ginseng, vi har noni, vi har kaffe, vi har kakao, choklad, vi har sojabönor, vi har te, vi har mandarin, vi har mynta, vi har selleri, vi har cordyceps som är bra för andningsorganen, vi har lion's mane som är bra för hjärnan, vi har röd rechisant, ni känner också, som svampens odödlighet. Den kallas också som lingxi och vetenskapligt känd som Ganoderma lucida. Det är en sköld för cancer eller förebyggande av cancer. Och sen för mer teknisk information, ni får besöka gärna webbplats och skriva namnet Ganoderma lucida. Och här ni kommer se mycket vetenskaplig forskning. Så varför Ganoderma kallar för King of Herbs? Det är på grund av 3 egenskaper av Ganoderma som gör det till en potent avgiftare. Nummer 1 är den första förmågan är att verka som en immunomodulator. Okej, så vi ska bara förstå vad immunomodulator betyder. Till exempel, i försvarssystem, för att du behöver förstå att varje land är en armé och en polis. Armén skyddar dig från utsidan och polisen behåller lagar och orden från insidan. Så ditt försvarssystem i din kropp är precis som detta. Det finns celler som skyddar dig från utsidan, som till exempel bakterier. Så immunsystem måste vara aktivt som armén. Men polisen kan inte slappna av heller. De är alltid på klockan. De ser om någon bryter regel. Så här är den viktigaste funktionen i vår kropp. Så om du förstår detta måste du inse att ditt försvarssystem från insidan alltid måste vara aktivt som polis. Så att de kan stoppa cellskador för att förhindra. Så ett organ skadar ett annat organ. Så när du tar Ganoderma, du faktiskt upprätthåller detta. Vi behåller ditt immunsystem immunodulerande. Så det är alltid aktivt som en polis och om det behövs armén att döda infektion om det händer. Ganoderma andra egenskap är att den är antioxidant. Så om Ganoderma avgifter kroppen, då måste Ganoderma också vara antioxidant, vilket är jätteviktigt. Och när jag säger att en antioxidant, då är det ingredienserna som tar bort fria radikaler eller toxiner ur kroppen. Så om vi har tillräckligt med antioxidant i vår mat, vi kan faktiskt städa upp vårt system mycket bättre. Eftersom oxidation är skador, men en antioxidant skyddar cellerna. Ganoderma tredje egenskap är att den är närande. Okej? Så vad betyder den? Precis som en massa säkerhetsmän eller polismän som öppnar vägen för VIP-personer eller viktiga personer. Ganoderma förmår att öppna kanaler som fungerar som näringsämne för att hjälpa rätt näring och ska nå till cellerna. Och detta gör Ganoderma till en av de bästa avgiftningsväxterna. Eftersom det inte bara hjälper med näring, men det hjälper också metabolism att slänga ut ur systemet. Och det är därför, när vi använder Ganoderma och sådana produkter, det är jätteviktigt att vi äter naturlig mat, vi äter bra kost. Maten ska vara rik på fiber, mindre sur, mer alkalis, rik på antioxidanter, mer grönsaker. Och då kommer ni se fördelarna med Ganoderma. Eftersom verklig avgiftning innebär 2 saker. Medan
toxinerna dras ut ur kroppen. Näring ger kosttillskott för lusten. Därigenom att bibehålla balansen. Så om du ska inte, om vi inte ger oss god näring, vi kan bli svag och trött. Så nästa fråga är, när Ganoderma är så bra, vi kan köpa var som helst. Varför måste vi köpa från DXN? Om dessa svampar växer i naturen finns det möjlighet att de är laddade med toxin och gift. Och de kan skada dina organ, speciellt din njure och din lever. Men om du tittar på Ganoderma som odlas i DXN, den odlas i en mycket kontrollerad miljö. Under strikt organiskt certifierad anläggning. Ganoderma odlas i den här farm i Malaysia. Och denna Ganoderma är organisk, ekologisk och väldigt mycket hög kvalitet. Mycket hög kvalitet och varje Ganoderma liknar den andra i kvalitet. Detta är den mycket giltiga orsaken till varför du måste välja DXN Ganoderma. I de senaste 24 år har DXN levererat Ganoderma till världen till nästan 180 plus länder. Så vi har Ganoderma i 2 delar. Fruktdelen kallas för RG, som är Reishi Gano, som stöder för avgiftning. Den andra är GL. Varje svamp har ett rotsystem kallas för mycelium. Så i DXN kallas det Ganocilium och den balanserar cellerna. Så nu går vi vidare. Under olympiska spelen 1993 tävlade några kinesiska idrottare för att ta några anabola steroider. Eftersom de faktiskt bröt omkring 5 världsrekord i spår och andra spel. Men när de testade, det visade sig att deras resultat var negativt. På förfrågan de delade hemligheten och de hade Cordyceps kosttillskott. Det var anledning till att deras prestande förbättrade. Och Cordyceps kommer från regionen Tibet. Tibet uppe i Himalaya-området, där nivåerna av temperatur och syrenivåer är jättelåga. Och där vi hittar dessa stora djur som heter jak. Och historien dateras tillbaka att de människor som tämjde jaken ville veta deras hemligheten av sin makt. Så när de märkte att detta jak fick extra energi och deras uthållighet ökade på ett visst bergskedja, vid kontrollen fanns det ett hemligheten och det var en liten svamp. Så när man konsumerar gav denna svamp människor extra energi och uthållighet. Och nyheterna spred sig över och efterfrågan på denna svamp började öka. Och det helade också människor. Det har sagt att de har använt i kinesiska och tibetanska traditionella medicin. Och den primära effekten av Cordyceps är på lungorna. Den förbättrar lungfunktionen. Lungorna kan nu inspirera bra och gå bra. Man kan andas in jättebra. Så när du andas väl har du förbättrat syresättning till alla celler i kroppen. Med syre är dina metaboliska processer förbättrade. Till exempel din ADP börjar konverteras till ATP med att frigöra mer energi. Så verkan av Cordyceps är mycket hög på lungen. Cordyceps också förbättrar energi. Den förbättrar aptit. Den förbättrar stamina. Den minskar stress. Det också bidrar till att få din biologiska cykel att ligga som att sova. Och sen Cordyceps har visat sig hjälpa till med cancer. Så att människor som lider av cancer faktiskt kan ta detta som en adjuverande terapi. Så väligen förstå, cancerceller kan inte trivas i en syrerik miljö. Med Cordyceps lungfunktion förbättras.
Syreintaget förbättras och de kan absorbera bättre kvalitet av mat. Så det är alltid bra för personer som lider med cancer, men de kan använda Cordyceps. Okay? Så människor som vill förhindra sig själva i cancer och speciellt som har familjehistoria av cancer kan säkert tillsammans med Ganoderma också ta Cordyceps. Eftersom vi lärde oss att Ganoderma var ett avgiftare och rengöringsmedel. Så Cordyceps hjälper till att förbättra ditt syre i varje cell och därmed när du har en syrerik miljö, cancer kan inte hända. Också Cordyceps förmåga att hjälpa cellen. Den är jättebra för lever, den är jättebra för njurarna. Och om vi kollar på den här tabellen. Vi ser symptomen av hög kortisol och låg kortisolnivå. Så nu som jag sa att kortisol är ett hormon som utsöndras och det är allmänt känt som ett stresshormon. Så i det höga du vanligtvis lider av olika sjukdom. Ni ser. Och sen när kortisolnivå går låg, då ser ni mycket andra sjukdomar. Så om du tittar på den höga och låga symptomen på kortisol hittar du även om det går lite på vilken sida som helst så orsakar många problem. Så det är därför att ta Cordyceps för att bekämpa stress är ett av de bästa alternativ vi har. Så nu Leons män eller Hericimium erinaceus. Och varför heter det Lions män? På grund av dessa likheter eller ser ut som leonens manen. Men deras är många andra namn som det är chansen. Så nu är det här är en typ av svamp som är väldigt särskild att hitta. Det brukar ta bush av ekarna och växer på toppen. Mycket bra för våran nervfiber. Och människor som tror att de inte borde vara ett dagligt tillskott och bara för neurologiska problemen måste du se en bild som finns på skärmen. Vi har en mycket stor nervsystem som expanderar hela kroppen genom ett hud och de djupaste vävnader i kroppen. Så vår dagliga stress och belastning orsakar skador på de neurologiska vävnader. Och därför behöver vi komplettera dem med ett av de mest potent tillskott som finns i marknaden som heter Lions män. Så tillsammans med ett fullständigt kroppsmeddelande och den här Lions män hjälper nervsystemet. Sen vi har nu spirulina, den mest kompletta maten i världen och ses av FN. Ni ser de här bilderna från Afrika, hur de hittade spirulina flera tusen år tillbaka. Spirulina är en komplett källa till protein och det är vegan. Och om den är vegan då är det självklart alkalis. Det har allt protein, mineraler och alla vitaminer. Men de flesta företag gör det genom att koka den med varmt vatten, vilket gör spirulina dåligt för njurar och det förlorar det mesta av näringsvärdet. Men DXN använder varmt luft för att torka och sedan sålna den genom att blåsa luft. Så det förlorar inte någon näring och blir den bästa spirulina i marknaden. Så nu kan vi prata om en frukt som heter nuni. Den växer på träd och dessa fåglar älskar att äta dem. Och ni vet varför jag visar djurbild. Eftersom de aldrig frågar dosering. De kan äta så mycket som möjligt. Den är mycket bra för all slags smärta i din kropp eller muskel. Den är bra för försvarssystem.
Den är antidepressiv. Det kan göra dina proteinceller starka. Det betyder att det kan reparera ditt skador på huden. Den är bra för att balansera blodtryck. Den är bra för att förbränna kolesterol från kroppen. Den förbättrar minnesfunktion. Den förbättrar stress. Mycket bra för artrit. Det rensar alla gift emellan ben. Så den förstärker våran ben och muskel också. Så det är vad DXN har gjort. De plockar frukterna, kastar dem och flaskor. Och allt du behöver göra är dricka den. Vi har Mycovegi som är jättebra för våra tarmarna. Vi har kaffe. Och vi har olika sorts kaffe som är ekologisk. Med kaffein som är 0,06%. Och alla våra kaffe har Ganoderma i sig. Som gör våran kaffe den bästa kaffe i marknaden. Och samtidigt, vi har en bred sortiment. Dryck, olika kosttillskott, hygieniska produkter, kosmetiska produkter. Vi har tvål med Ganoderma och naturlig olja för att hålla din hud sjukdomsfri. Så du kan inte förlora din naturliga hudolja. Vi har själva Ganoderma-olja också. Och du vet att olja är mycket viktig för din kropp, led och muskel. Vi har tandkräm. Så människor som tar Ganoderma tandkräm har inga klagomål på hållen. Så ni ser, vi har olika sortiment som vi använder dagligen. Så om ni ser på den här bilden. Om vi vill ha en bra groda, vad behöver vi? Vi behöver mark, brand, vatten och klimat. Eller hur? Och då vi får en bra groda. På samma sätt. Om vi vill ha en bra generation. Vi behöver bra kost, bra miljö, avgifta kroppen. Och då vi kan få en bra groda. Så det var den sista bild som jag ville dela. Om ni har någon fråga, ni kan skriva till mig så vi kan prata om det. Så idag vi pratade om varför vi blir sjuka. Hur vet vi att vi är sjuka? Varför är det bra att avgifta kroppen? Hur vet vi att vår kropp är giftig? Och på vilket sätt vi kan avgifta kroppen? Och hur våra produkter, DXN-produkterna kan hjälpa vår kropp avgifta dagligen. Så vi kan leva ett hälsosamt liv. För att om en kropp är frisk, det är då kroppen fungerar 100%. Den fungerar, den använder alla sina egna funktioner. Att skydda sig från olika virus, bakterier och sånt. Är det någon som har fler frågor? Om vi inte har någon fråga då vi avslutar våran webbinar idag. Och sen nästa vecka vi kommer ha en till webbinar och då vi kommer att prata om lite mer djupt i olika produkter. Vi kommer prata om hur använder vi produkterna, på vilket sätt vi ska använda dem och andra frågor omkring produkterna. Så tack så mycket ni som deltog i den. Och vi kommer spara den här videon också och dela med er. Tack och vi ses nästa vecka.